Om ni inte tar och köper våra snitt där, då missar det verkligen något. För de innehåller ost, skinka, gurka, smör och bröd. Köp bara korntops. Korntops. Ja, men det heter ju popcorn. Men köp dem ändå. Köp popcorn. Åh, vi måste ha bullar. Men det är kiosken, det finns en kiosk. Ja, vi kan komma. Ja! Nej, de hade inga bullar. Oh, men Lundsbrus bygdgård har ju bullar. Ja! Jag ser att du där är lite sugen. Bullar. Hej allihopa, om ni är törstiga så finns det festis att köpa där borta. Och självklart så finns det här festis. Gud, vad jag fick jag sugen. Det är jag med. Vad ska vi köpa då? Ja, jag tycker nog att det är romantiskt tycker jag. Vad säger så? Kärleksmust, det är ju rätt så romantiskt. Ja, jo, men det är väl bra. Och det borde ni också köpa. Tack så mycket. Jag är glad för att jag fick komma hit. Och jag kan ju inte berätta allt som jag har upplevt under mitt långa liv. Men det blir vad jag har skrivit ner här. Glimtar ur mitt liv som ni kommer att få här ikväll. Allt är inte roligt, men jag hoppas ändå att ni vill lyssna på det. 1934 kom jag till världen. Det var det femte barnet bland sex syskon. Jag föddes i Rångedala. Det är en by som ligger ungefär mitt emellan städerna Borås och Ulricehamn. Min far var folkskollärare. Min mor hade varit lärarinna några år innan hon gifte sig. Men som gift fick man på den tiden inte vara lärarinna, nej. Då fick man sluta med det. Men min mor, hon fick ju egna barn att ta hand om istället. Min bästa lekkamrat, det var kyrkoherdens son Gunnar. Vi lekte varenda vardag, veckorna igenom tillsammans. Och han var järn. Och det blev jag också då. Så att sommartid så kanade vi utför höga, branta slänter i grusgroparna. Och det, på vintern så då gick vi runt på isen i år. Kanade och gled. Det hände aldrig något illa. Aldrig minsta skada drabbade oss, konstigt nog. När jag var 5 år lärde jag mig läsa. Och det hade jag mycket nöje av. 6 år gammal så började jag i småskolan. Den, liksom folkskolan förstår ni, fanns i samma hus som jag bodde i. Så det bodde nära till.
Men 2 år efter det jag hade börjat där så flyttade hela familjen till Ledsjö socken i Skaraborgs län. Och där far fortsatte att tjänstgöra som lärare och som kantor. Han spelade i kyrkan alltså. Huset med skola och lärarbostad, det var i dåligt skick. Och det ersattes redan i mitten av 30-talet av en ny byggnad. Den blev stor och vacker tycker jag. Den finns där uppe i Lersjö fortfarande. När jag gått ur 6:e klass, då började jag på Läroverket i Skara. Västergötlands Göteborgs järnväg, som hade blivit invigd av Oscar II 1900. Det var en stor tillgång för ungdomar norr och söder om Skara. Vi kunde pendla från hembygden, alltså hemstationen hemma vid, och in till kulturstaden. Och det var många som gjorde, och det gjorde också jag. Jag började där 1936. Och jag tog studenten 1943. Men sen då? Vad skulle jag göra sen? Vad skulle jag ägna mig åt? Ja, det var en viktig fråga. Året innan hade jag, innan jag tog studenten, hade jag träffat en man. Radiohandlare i Lundsbrunn, Artur Lundbäck, godheten personifierad. Vi hade blivit allvarligt och djupt förälskade i varandra. Om detta skrev jag en dikt, och den kan jag läsa för er, va? Som handlar om vår kärlek. Skydd gav oss rågåkerns vajande stänglar, nära varandra vi satte oss ned. Svindlande närhet och värmande famntag. Aldrig förut något sådant oss hänt. Aldrig förut. Men härefter för alltid. Vi finns för varandra. Vi blivit till ett. Vi skulle gifta oss. Men inte än. Jag var för ung. Bara 19 år. Och Artur var som alla andra vänner i den här tiden ofta inkallad för att försvara vårt land ifall vi råkade i krig. Våra nordiska grannländer hade ju anfallits och fanns ingen fredsgaranti för vårt land heller. Jag fick syn på en annons i en tidning. Det var Hermods korrespondensinstitut som sökte studenter som ville bli studieledare vid Hermods realskolor i glesbygd. Där förekom en blandning utav korrespondensstudier och muntlig undervisning. Jag skrev ett brev, meddelade att jag var intresserad. Omgående fick jag svar. Blev kallad till intervju i Malmö. Där blev jag informerad av direktör Karne om vad som väntade mig och om vilka krav som kom att ställas på mig. Och när han hade talat färdigt så spände han ögonen i mig och frågade: klarar ni det här? Jag tror det. Ja, det tror jag. Det är mitt svar. Tro! Man ska inte tro, man ska veta. Tro, sa han då. Sådant ska man inte tro. Det ska man veta.
Ja, jag klarar det. Det är mitt svar. Så, det blev att resa hem. Packa väskor och återvända till Malmö. Hela sommaren hårt arbete från måndag till med lördag. Många av oss hade tagit med cyklar hemifrån. Så en söndag så gjorde vi med fyra väninnor en utflykt till Lund. Där fanns mycket att se och göra. Så vi var inte tillbaka i Malmö förrän på kvällen. Jag hade ingen lykta på min cykel, så jag kunde våga inte köra in i stan. Vänta lite. Jag har ingen lampa och jag vågar inte cykla hem själv. Men de andra var så snälla som sa att jag kunde vänta där på gatan, så skulle någon av dem komma ut till mig med en lykta. Ja, men det är lugnt. Vi kan fixa det hemma hos Melinda. Ja, men ska vi börja cykla? Ja, men vänta här då. Så, det gick väl bra, tänkte jag. Men! Så blev det flyglarm. I ett fönster stod en tant och ropade ner till mig. Man får inte vara ute när larmet har gått. Nej, sa jag. Men var ska jag ta vägen? Jag ser ju ingen dörr. Hitåt, hörde jag då någon ropa. Och jag rusade in i en port och hamnade på en militärförläggning. Där hade jag kunnat få stanna länge. Men som väl var så hördes ganska snart signalen faran över. Så jag kunde ge mig ut igen på gatan. Och där fick jag en lampa och kunde cykla bort dit där vi bodde. I augusti så lämnade jag Malmö och återvände hem. Men bara för att packa och börja den långa resan till Hietaniemi, Hedenäset, till Tornedalen alltså. Byta tåg måste man göra flera gånger. I Gårdsjö, Hallsberg, Krylbo, Boden och Karungi. Och tågen var då inte så bekväma. Det fanns ingen helsvesa räls som de gick fram på, utan ljudet från skarvarna, de skar i öronen på en. Dunk. Men den första resan var inte värst. Värre blev jag augusti 1944. Då var vagnarna fulla av militärer inkallade för att vakta gränserna i norr. De tre terminerna som jag tjänstgjorde i Hermods realskola i Hedenäset var jag inakkorderad i Hietaniemi prästgård och blev behandlad som en familjemedlem. Skolan var inrymd i ett pörte. Det var en typisk Tornedalsbyggnad. Innanför farstun så var det en liten kammare. Och sen åt vardera sidan ett stort rum med öppen spis.
allt var annorlunda där. Språket, det var finska. Men i skolsalen var det svenska som gällde. När flickorna där kom upp i tonåren, då flyttade de gärna söderut. Till, ja, neråt Kalix, ja, ända neråt Luleå. Så männen fick ofta söka sina fruar på andra sidan älven. Så finskan blev i bokstavlig mening modersmål här uppe. Många i bygden var lestadianer. En speciell sorts kristna. Jag var på ett lestadianmöte en gång. Och till min förvåning så satt predikanten och predikade. Men efteråt förstod jag varför. Han hade predikat i 2 timmar. Ja. Det var en sträng religion med många förbud. Barnbegränsning var nog inte tillåten. Så alltså blev det stora familjer. I en familj där uppe var det 18 barn. Mm. Alla nådde inte vuxen ålder. Många, särskilt barn och ungdomar, de dog i lungsot för den tiden. Och eftersom jag bodde i prästgården och var med i kyrkokören så brukade jag vara med vid begravningar. Ofta sjöng vi vid graven då så sakta. Oh, I was a, oh, I was a. Det förstärkte den sorgliga stämningen. Men så blev det sommarlov. Och efter ett härligt sommarlov i Lundsbrunn så återvände jag till Hedenäset i Tårdendalen. Där allt tycktes vara självlikt. Till en början. Men i september så erkände sig Finland besegrat. Och det var av ryssarna alltså som de hade varit i krig med. Och ryssarna befallde de finnarna att de skulle köra ut tyska trupperna ur landet. Men de gav sig inte utan vidare inte. Nähe. Om ni visste hur hemskt det var på andra sidan älven. Och älven, det var hemskt förstår ni. Så att de som bodde där, de kunde inte vara kvar när de här trupperna kom. Utan de flydde i båtar över till den svenska sidan. I mängder. Och på andra sidan, där utkämpades det krig, strider förstår ni. Och de här tyskarna de tände eld på alla gårdar och hus som kunde komma åt. Så att det syntes ju kvällstid hur det lyste och flammade där på andra sidan. När det var som värst med striderna där så minns jag så skakade väggarna och fönstren i vår skolsal. Vi skulle ha provräkning. Nu kan ni vända på ett blad och börja med ett mattetest. En flicka skrev: jag kan inte räkna för de skjuter så. Jag kan inte koncentrera mig, det låter för mycket där ute. Förklarar.
Ja. Meningen var ju att Arthur någon gång skulle kommit upp och hälsat på mig i Tornedalen. Men det blev aldrig tillfälle. Han var som många andra svenska män under krigsåren inkallad till militärtjänst. Och då fick jag brev från honom som såg ut så här. Militärbrev står det där. Och här längst ner står det en svensk krigsman, Tiger, med vad som rör försvaret. De fick inte ens berätta var de var någonstans. Och det står här avsändare. Och så står det 6762-9-34 Lundbäck, fältpost 32323. Det var vad man fick veta. Men det var roligt att få de här breven. Ska läsa lite grann bara här. Och han tänkte på mig som var så långt norrut. Och han själv var någonstans nere på Bohuslän. Det gissade jag mig till tidigt. Och här skriver han om detta. Växtleden har inte kommit långt, men gräset börjar spira upp så vackert. Där uppe där du är det väl fortfarande snö och vinter. Vad vintern måste förefalla lång för dig. Jag förstår så väl att du längtar efter vår och blommor. Här växer inte mycket blommor. Endast några vilda violer här och var bland bergen. Jag skickar med ett prov. Och så hade han pressat en viol, förstår ni, och lagt i det här brevet som jag fick då. Det påminner mig om våren i alla fall. Efter ett underbart sommarlov hemma i Lundsbrunn så återvände jag till Hedenäset i Tornedalen där allt tycktes vara sig likt. Till en början. Men i september så erkände sig Finland besegrat och då krävde ryssarna att finnarna skulle driva ut de tyska trupperna. Det vill säga cirka 200 000 man. Många av dem fanns i norra Finland och de gav sig inte utan strid. Den hårda kampen mellan de forna bundsförvanterna, den tvang befolkningen att fly. Många, många tusen flydde över älven till Sverige. Älven är inte så bred där uppe vid Hedenäset, så där jag var. Så kriget kändes ohyggligt nära. Och strider utkämpades på andra sidan. Och kvällstid så lyste himlen upp av lågorna från brinnande gårdar och byar. Och när det var som värst, ja, det har jag redan berättat för hur det var. Ni förstår att alla ville ju göra vad de kunde för att hjälpa de så här flyktingarna. Jag lämnade mitt rum i prästgården till kyrkoherdeparet från Nylit Örnio. Och så flyttade in i barnkammaren och delade rum med prästens barn alltså. Mm. Och kvällstid, förstår ni, så hämtades jag av militär. Som tog mig med till ett flyktingläger där jag arbetade nattetid i en avlysningspluton. Ja, det, vad är en avlysningspluton? Ja, det var inte så hemskt som det låter. Det handlade mest om att de som kom skulle få tvätta sig rena efter det att de hade gått
gått eller tagit sig fram på alla möjliga konstiga sätt. Långa vägar i flera dagar, kanske veckor, utan att kunna tvätta sig. Nu fick de tvätta sig och få rena kläder. Det var avlyssningsplutonens jobb. Det var jag jobbade med det. Jag har tre här. Tack. Så har vi ett par byxor. En trea. Här är en trea. Ja. Okay. Jag glömmer aldrig en lastbil. En lastbil som kom körande nerifrån älven med flyktingar på flaket. De som satt där, de började sjunga så det dånade när de reste in i lägret. Sjung sillan för Marcia. Bam, bam, bram, bam, bram, bam, bra. Tararam, tararam, dara. Tala om tapperhet. Så småningom så återvände lugnet till dalen. Och när höstterminen 1944 var slut, då lämnade jag Tornedalen för gott. Men minnena lever. Vårterminen som följde, vårterminen 1945, då tjänstgjorde jag vid en Hermos realskola i Vårgårda. Det var inte så långt bort. Och sen när höstterminen kom, då gick jag i skola. Då skickade mina föräldrar mig till husmoderskola i Jönköping. De tyckte att det var nödvändigt att jag gick på en sån skola innan jag gifte mig. Och våren 1946 så satt jag hemma, sydde och broderade och förberedde mig för det här äktenskapet. Den 7 juli 1946 så vigdes Artur och jag i Ledsjö kyrka. Året innan hade han köpt ett hus vid Kinnegatan här i Lundsbrön. Det var ett vackert hus. Det var byggt 1940. Men det fanns ingen trädgård. Det fanns planterade ett par lindar, det var det enda. Men året innan, sommaren innan vi hade gift oss, så hade han haft hjälp med att göra i ordning en trädgård där vi står ni. Och den blev fin, den blev i tre etage, alltså tre olika höjdläger, man säger så. Ni förstår? Ja. Och där fanns ju mycket vackra träd och växter och det var rabatter och ja, det var mycket, mycket vackert. Arthur, han är ju inte med det här själv som han fick leja. För att han var ju affärsman, vet jag, han var ju tvungen att sköta det. Men det här blev gjort. Och jag kände mig så lycklig när vi var gifta. Och jag var ju ensam på dagarna där då. Men jag svängde omkring, förstår ni? Jag svängde omkring. Det var ett vardagsrum som vi kallade för runda rummet. För att det var runda fönster i en utskjutande rundel sådär. Och där sängde jag omkring och sjöng så här. I am so happy today. Never before I had things a day. Cause I have sun in every room. Both in my heart and in my home. Så kände jag det. Ja. Men visst hade jag att göra också utanför hemmet hade jag ju. Jag var söndagsskollärare och ungdomsledare i missionshuset. Och jag sjöng allt i kören och ibland sjöng jag duett med en väninna. Och jag var också politiskt aktiv. Jag var med i samhällsföreningens styrelse i några år.
var med i FPUs riksstyrelse. Jag kandiderade en gång till riksdagen. Samtidigt som en person, en riktig höjdare förstår ni, bodde i Tibro. HC i Tibro. Med en sådan konkurrens så hade jag ju ingen chans. Det var såklart. Men bättre gick det på hemmaplan. Jag var i flera år ledamot i Götene kommunstyrelse och kommunfullmäktige. Och mycket intressant tyckte jag att det var att vara ledamot i styrelsen vid Axelvalla folkhögskola. Det var jag också i många år. Teater har jag älskat sedan tidiga barnaår. Ja, barnaår ska jag väl inte säga, men tidiga tonår. När jag gick i realskolan i Skara så skrev jag pjäser som vi spelade när vi hade klassfester. Och som vuxen och gift så fortsatte jag med min teaterverksamhet. Drömmar vid en kvarn var namnet på en pjäs jag skrev och som spelades borta vid Dala kvarn. Några år senare så skrev jag skådespelet Kring brunnen som uppfördes utanför brunnsalongen. Och det gjordes med ett par års mellanrum. Först ett år på 90-talet och sen några år efteråt så gjorde vi det igen. Och det var mycket uppskattat. Det var fullt med åhörare och hela tiden, varenda gång. Ja, nu har jag berättat en del om mitt nöjesliv. Men jag kände behov av ett yrkesliv. Jag började vikariera för lärare som av olika skäl behövde hjälp. Först i Istrum, sedan i Kinnekleva, i Husaby och i Lundsbrunn. ...1948 födde jag vårt första barn, en dotter som fick namnet Birgitta. Den 5 september på kvällen så kände jag att det var dags att resa in till sjukhuset i Lidköping. Där fick jag ligga och känna verkar en hel natt. Inte förrän på förmiddagen de var införd i den sal där jag skulle föda mitt barn. Men nu, förstår ni, när det var slut på kriget så var det dags att föda barn igen. Det var precis fullt på förlossningsavdelningarna på sjukhuset i Lidköping. Men så var det säkert överallt i hela landet. Då skulle det bli barn igen. Men besöksförbud rådde. Därför blev jag väldigt förvånad när jag dagen efter födseln fick ett eget rum och fick besök av min man. Det första jag gjorde var att tala om hur glad jag var. Men Arthur, han såg så allvarlig ut. Han berättade att min far hade dött. Plötsligt bara signat ner på golvet. Död. Följande natt drömde jag något märkligt. Mycket märkligt. Jag drömde far kom och ville att jag skulle följa honom. Men jag svarade att jag kunde inte det. Jag hade ju fått ett barn att ta hand om. Men ni kan inte föreställa er hur verklig den där drömmen kändes. Flickan, hon fick heta Birgitta. Hon var så underbart god och snäll. Och det har hon förblivit. 6 år senare så föddes vår son. Och lika fantastiskt var han. På 50-talet var det ont om lärare. Jag fick rycka in och tjänstgöra som sådan.
Vi hade anställt en barnflicka som kunde ta hand om barnen medan vi föräldrar var i arbete. I början av 60-talet så började jag läsa vid universitetet i Göteborg. Men jag fortsatte tjänstgöra som lärare här i Lundsbrunn. Jag undervisade då i en hjälpklass och det var inte så många elever i den. Och 3 gånger i veckan for jag direkt efter skolans slut här i min bil ner till Göteborg, till universitetet där. Där studerade jag först nordiska språk, sedan litteraturhistoria och därefter historia. Då hade jag en filmavexamen, kallas det, filosofie magister. Men för att få undervisa så måste jag på ett seminarium för att studera till lärare. Och det gjorde jag i Karlstad. Jag hyrde ett rum där men reste hem en gång varje vecka. Och förstås på söndagarna. Jag vill ju så gärna se mina egna barn också. Efter ett år så var jag adjunkt i svenska och historia. Sökte tjänst som sådan vid Västerhöjdsgymnasiet i Skövde. Och blev anställd där. Jag trivdes mycket bra där. Hade fantastiska kollegor och underbara elever. Jag pendlade mellan Lundsbrunn och Skövde i 20 år. Och det var lite äventyrligt ibland, om ni tror ni skulle varit med på vintrarna. Det hände ju ofta att man inte såg vad vägen gick över bildningen. Men jag klarade mig alltid, aldrig någon olycka. Jag trivdes som sagt var så bra så när jag hade fyllt 65 så fick jag fortsätta att vara lärare ett tag till. Men jag trappade ner, vi hade inte så många lektioner då. Sen blev jag pensionär i alla fall. Och då, ja vad gjorde jag då? Ja, till en början så ledde jag studiecirklar i föreningar av olika slag. Och senare var jag ute och berättade. Numera så berättar jag sommartid ibland om Lundsbrunns historia för gäster på Piperska lasarettet och på kurorten. Mina barn bor ganska långt bort. Min dotter Birgitta, hon bor i Norrköping. Hon har 2 söner. Den ena är gift. Och har 2 barn. Mina barnbarns barn alltså. Min son bor i Knivsta utanför Uppsala. Ännu längre bort. Och han är också gift och har barn. Jag får alltså erfara hur släkten följer släktens gång. Ja. Har nu fyllt 89 år. Och upplever varje dag som en sällsam gåva. Har tagit till mig diktens ord. Gör dig glad, men skynda bara. Morgondagen känner ingen. Ja, nu har ni fått veta en hel del om mitt liv. Tack ska ni ha för att ni hörde på och lyssnade. Tack för att du har. Nu har vi några frågor vi vill ställa dig. Ja, vad spännande. Ja, jag kan ta en. Vad lekte ni för någonting när ni var barn? Vad vi lekte? Ja. Ja, som jag sa för dig så var det ju på
skillnad på sommar och vinter. Jag berättade ju lite om hur vi var järva och kanade ner i grusgropar. Och vi sprang mycket omkring i skogen också. Då. Vi plockade bär, inte så mycket för att ta hem. Inte till en början när vi, innan jag var 10 år. Utan då var det mest för att springa och äta själv. Och man träffade olika djur där ute. Natur och djur har jag alltid älskat. Och sen när vi kom hit upp till Ledsjö så var ju somrarna sådana att då skickade mor iväg min syster och mig ut i skogen och plocka bär. Då fick vi jobba. Då skulle vi komma hem och hon kokade sylt och saft och sånt där. Plockade blåbär och lingon och sådär. Och sen är det klart att vi sommartid fick göra det vi tyckte var roligt också. Vi tyckte ju om att leka med varandra. Vi tyckte om att dansa ringlekar. Det gjorde vi inte bara vid jul utan det kunde vi göra annars också. Och vi... Jag fick ju till exempel när jag var barn plocka bär hemma i trädgården. Vi hade så stora träd och det var massor av bär. Och jag plockade, förstår ni. Och tog med mig ner till torget här i Nussbrunn. Där fanns ett sådant då. Och där brukar de på lördagar ha marknad. Tänk dig i Lundsbrunn. Så var det. Och jag tog med och hade med mig kartonger med körsbär i. Och sollen. Och kom det någon som jag tyckte så lite enkel och fattig ut. Så där vet ni. Jag är gammal och sådär. Hej. Jo, jag skulle köpa lite körsbär till min mamma. Ja, då har vi då de här. De är alldeles... Ja, det är lite bra. Vad kostar det? Då sålde jag så billigt, så billigt, så. Men kom det någon som verkade för dig? Där. Men nu, jag vill ha körsbär. God dag. God dag. Ett stycke sådana. Ja. Då blir det. Ja, då hugg jag i och tog med dem. Tack så mycket. Adjö. Sådan var jag som affärsmänniska. Ja, det var sommartid och vintertid. När vi var mindre så åkte vi ju släde. Det berättade jag ju om att vi åkte ut för branterna och att vi åkte på isen. Så småningom lärde jag mig åka skridskor, men jag var aldrig så där väldigt bra på det. Det blev mina barn mycket bättre på. Min son han var väldigt duktig på att åka. Han var med och spelade bandy och sånt där vet ni. Ja. Men som tjacka, jag var inte så bra. Men jag glömde berätta för er att vi på sommarna naturligtvis badade här i Lundsbrunn. När vi hade kommit hit. Här var det nära till vatten. Vi badade i Dalaholmssjön. Där fanns en badplats den tiden. Man fick akta sig för det var... Ganska djupt, ja det blev ganska snart mycket djupt. Så att man fick se upp, man inte steg iväg. Och sen badade vi ibland borta i ån. Ni vet ut med Sörboleden där. Där rinner ju Sörbån, Dalaån kallar vi den där. Och där bort igenom hade vi en badplats. Och där minns jag något dumt, förstår ni, en gång. Då, under min barndom, när vi var där och badade, då skulle en väninna till mig och jag, vi skulle dansa hambo där, i vattnet, i ån. Oj, jag ramlade omkull och föll ner och blev liggande under vattnet. Jag låg under vattnet. Jag kunde ha drunknat och dött. Men som tur var, så var det ett par starka personer bland barnen där som drog upp mig i vattnet och slängde mig på marken. Och så kunde jag börja andas som vanligt igen. Så jag klarade mig den gången också. Ja, det där med att vandra och vara i skog som man ju gärna gjorde. Det var inte alldeles riskfritt heller. Jag minns att jag en gång när jag gick runt där
Plötsligt stod ni framför en älgtjur. Och jag blev ju förskräckt. Vad i all världen skulle jag göra? Jag tittade upp mot något träd som jag kunde klättra upp någonstans. Men sen såg jag en stig som gick åt ett annat håll. Och jag tänkte, jag ska inte låtsa om honom. Jag ska inte låtsa om att jag är rädd. Inte visa. Jag bara går. Och tyst drog jag iväg däråt. Det gick. Ser ni? Jag klarade mig undan olyckor. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Aldrig någonsin råkat ut något riktigt så. Det önskar jag er den turen också. Det kan ju hända så lätt vad som helst. Men som sagt, det kan också bli så att man klarar sig bra genom hela livet. Jag behöver aldrig... Jo, jag var väl förkyld naturligtvis när jag var barn ibland. Visst var jag det. Men jag drabbades aldrig av de här svåra sjukdomarna som många fick på den tiden. Scharlakansfeber och barnförlamning och sånt hade de när jag var barn. Det var vanligt. Men det slapp jag. Tur. Kan man inte få det längre? Vad sa du? Kan man inte få det längre? Kan man inte få det längre? Ja, det är inte vanligt längre. Kan ni förklara varför? Men jag vet inte det. Jag är inte läkare. Så... Men det är väl rätt signaterat att inte ni blir sjuka i sånt. Det ska ni vara glada för. Ja. Och det måste jag säga, i min barn var det många som fick det vi kallade för lungsot. Alltså de fick besvär med lungorna, väldigt sjuka. De togs in på sanatorier och fick vara där. Och jag hade kamrater som var så illa däran så att de dog i detta. Och vet ni, jag fick ofta hosta när jag var barn. När jag började på läroverket i Skara så var jag ju, när jag hade hosta hos skolläkaren. Och vet ni, en gång så skickade han mig ut till Ekeberg. Det var där de höll till. Där fick de vård, de som hade drabbats av den hemska sjukdomen. Och han skickade mig dit där jag skulle bli undersökt. Och då var jag inte gammal, jag var inte mer än 13 år. Och jag tog bussen dit ut ensam. Och fram dit och in i väntrummet och satt där. Och då kom det två flickor ifrån Lundsbrunn som jag hade varit kamrat med, bekant med förut. Och när de fick syn på mig, så, de hade den här sjukdomen alltså. Hade fått denna. Och så fick de syn på mig i väntrummet där utanför läkarmottagningen på Ekeberg. Och då blev de så glada. Men vad roligt att du är här. Nu kan vi bli kamrater igen. Jag kunde inte skratta. Jag önskade inget högre än att komma därifrån. Och som väl var så hade jag inte drabbats av det där hemska. Det var förkylning. Och jag har fortfarande lätt för att få ont i halsen och sådär. Så det är det. Men det går an. Det kan man fördra. Har ni några mera frågor? Kan du sjunga någonting som typ en ringdans? Ringdans, ja. Kan jag mängder. Och med något så här vitalt. Sju vackra flickor i en ring, sju vackra flickor i en ring, alla flickorna vända sig omkring, sökande efter vännen sin, idande gossar alla. Bara vänder vi, den som jag räcker handen till, han har mitt unga hjärta, nu kan jag passa riktigt. Nu har jag fått den jag vill ha, ibland det gossar alla. Ibland det gossar alla. Ja, har ni flera frågor eller är ni nöjda nu? Minns du någonting om krigsslutet? Om krigsslutet? Om någon fast. Alltså krigsslutet, någon fest. Var det festligt 1945 när andra världskriget tog slut? Eller vad gjorde du då de dagarna?
Nja, det ordnades vad jag vet inte några allmänna fester. Det här hörde jag inte talas om. Men ni förstår väl att i varje familj togs männen emot med tandtag och ja, med stor glädje och lycka. Tänk, ni förstår, de hade ju inte haft sina män hemma utan långt borta kanske. Långliga tider. Eller det var som för min del då, min fästman. Vi två som skulle bli ett män. Ja, vet ni vad han lyckades göra? Jo, han var ju affärsman. Och han började sköta en del sånt också. Även när han var inkallad till tjänst. Så att han lyckades när de, det var i Fristad. Nere i inte långt ifrån Borås och Ulricehamn, alltså där nere. Och där förstår ni, där lyckades han, fastän han var inkallad, få hyra ett rum i ett uthus. Och där kunde han sitta och sköta en hel del av bokföring och sånt där, fastän han var inkallad. Så att det var ju tur. Men det var inte alla som hade sån tur. En del fick jobba och bara ha det tråkiga. För det var inget roligt. Det tror jag inte var någon som tyckte. Tror ni? Nej. Nej, jag tror inte tror det. Men så är det. Vi får hoppas att vi aldrig råkar ut från sånt när det inte kommer att behövas. Men man måste ändå tänka på att vara försiktig och vara beredd. Tack. Din far och mor, Stina. Din far och mor. Mm. Kan du berätta någonting mer om din far och mor? Ja, visst kan jag det. Min mor, hon skötte ju hushållet förstås. På den tiden var det självklart att det var fruarnas arbete. Allt som hade med hushåll att göra, det var bara kvinnor som gjorde. Och det gjorde min mamma likadant. Baka, laga mat, allt möjligt. Men det var en sak hon inte gjorde. Ni förstår att inte långt nedanför backen där uppe där Delsjö skola ligger, där rinner ån fram. Och där nere, det var jag med min far ibland och meta kräfter. Det fanns såna där. Och det är ju gott. Mm. Men man kan ju inte äta dem som de är utan de måste ju kokas. Och det gjorde inte mor. Det kunde hon inte göra. Och det finns en dikt där det står om det. Hur det hemskt är med det. Det här heter det så här i den här dikten. Inga dö så hemskt som dessa. Ty det dö levande. Och det var där mor inte kunde se. Inga levande djur i varmvatten så de dog. Utan det fick alltid far göra. Det var det enda han gjorde i hushållet var jag ens. Så var det att han kokade kräftorna. Mm. Vad vill du fråga? Nej, jag vet inte. Nej, jag trodde ju så där. Ja. Vad gjorde du mer som gjorde dig lyckligare i Lundsbrunn? Du har pratat mycket om naturen och så. Kommer du ihåg något mer lyckligt minne? I Lundsbrunn också. Ja, det är klart att efter jul så hade vi ju alltid julgransrösten. Vet ni vad det är? Nej. Det var självklart i min barndom, förstår ni. Det var det i alla familjer som gick till varandra när det hade gått några veckor efter jul. Då de skulle kasta julgranen. Ja, men innan, eller just innan dess, så skulle det vara fest. Då skulle det vara julgransröste. Röste, det betyder att man skulle skaka granen när man hade tagit ut den. Röstade. Nåväl, det där med julgransrösten, då var det roligt förstår ni. Då lekte vi en mängd speciella lekar, danser. Som hade, nu kommer röntgängen ner i bära busk. Och så hade vi det, ja, säg någon. Vad finns det mer när ni gör det? De här roliga lekarna som leder och lekte då när vi dansade runt granen. Mm.
Nej, jag kommer inte på någon just nu. Men det var speciella lekar vi dansade vid granen. Och sen förstår ni så fick vi ju väldigt fint kalas också med mycket gott till. Och inte bara saft och kakor utan vi fick också, det var ett godisbord också. Jag hörde till när det var julgranshösten. Och äpplen och apelsiner och det var karameller och hemgjorda karameller förstår ni ofta sådär. Väldigt gott. Och sen så bar man ut granen och det hörde till julgranshösten. Och så skakade man den där ute, det var det, för det hette hösten. Ja, och så var julen slut. Fick man några julklappar? Julklappar fick man, ja. Och då förstår ni, så var det inte så att man satt inne i ett rum och delade ut julklappar med en namn och verser och sånt på som vi gör nu. Utan i min barndom så var det så att vi var i olika rum och sådär och sen så kastade vi in en julklapp på golvet. Och så stod det naturligtvis namnet på det, att det var till den och den. Ofta var det någon vers som man skrev på också. Det var tradition. Så det började jag med tidigt att skriva verser på mina julklappar till mina syskon. Ja. Och som sagt, det med julklapparna, det var ett självklart. Och ibland var det ju saker som man behövde använda. Något i klädväg eller sådär som man fick utav mamma förstås. Men till varandra, syskon så, vi fick lite pengar så vi kunde köpa en julklapp till varandra. Det var festligt. Och sen hade vi ju som sagt alltid efteråt julgransröstet. När julen var slut. Mm. Ja. Vet ni, juldagen, då fick man inte gå ut och leka. Det var två dagar på året i min barndom som man inte fick gå ut och leka. Det var juldagen och det var långfredagen. De två, det var så högtidliga dagar i kyrkorna och så. Så att då skulle man inte springa omkring, inte, utan då skulle man hålla sig i stillhet. Annorlunda tider. Mm. Mm. Något annat som ni undrar över? Jo, har du något tips på hur man får ett lyckligt liv? Hur man får ett lyckligt liv? Ja, man ska se till att man kommer att få göra det man är bra på. Det man tycker om att göra. Och det man är duktig på att göra. Det är väldigt viktigt. Och man ska inte ta allting för självklart. Utan man ska kunna acceptera att inte alltid bli bemött så där snällt. Utan kanske blir lite förolämpad ibland. Det vet jag att det blev vi i skolan förr i tiden. Det var rätt så vanligt att man gjorde så mot varandra. Särskilt om man hade blivit osann som någonting. Gör ni så numera också? Blir ni arga på varandra någon gång? Ja. Alltså då. Ser man. Vad är det bästa du upplevt i hela ditt liv? Alltså det bästa. Det bästa? Mm. Det bästa var ju, förstår du väl, att uppleva kärleken. Att Arthur och jag var till för varandra. Det var fantastiskt. Och sen förstås när barnen kom. Det var ju något underbart också. Det går inte att beskriva. Nej. Mm. Vet väl om att du är värdefull, att du är älskad här och nu. Det är vi allihopa, det kan vi lita på. Ja.